Jag kan. Vita om ni hittar på grund av de två sidefläckarna som ökar värmen med 20% i kroppen. Vi skiljer mot vanligt foder. Om ni hittar andas också så du inte blir för varm. Så det är ingen roll hur kallt utomhus det är alltid varmt för om ni hit. Öka! Jag fryser ihjäl. Okej, tack. Åh, perfekt.